knockad. Kom, kom på mig, kom på mig. Nedanför också, andra. Kom, kom, kom. Aj. I'm running. Tjugga på mig. Det är folk till vänster också. Jag ser. Ja, där. Ta tjuggen direkt. Nej, bakom oss! Bakom oss! Ta med en till. Han kommer gå på... Res. Nej. Han hoppar ner. Han är bakom dig precis. Ja. Där du knockade den han. Han går på rest. Han är på rest. Kommer bakom mig. Ja, men du hade kunnat ställt och resta här bara. Eller? Bara de kvar, Cass. 15 jävla till, Cass, på riktigt. Nej. Ja. Fan, vad... Stormen.